Hej, välkomna till avsnitt 11 av TreeTopChat. Idag så har vi en väldigt intressant gäst med oss här idag som vi kan se. Nina, aka Loggingman. Och vi sitter här på parkeringen utanför Brisbutiken. Och det är ju väldigt trevligt att Nina är här, för det är ju liksom hela konversationen lite mer personlig. Ja, och det var väldigt varmt i solen så vi valde en plats att skugga. Exakt. Så att normalt så brukar vi köra lite uppdateringar om produkter. Det har kommit in väldigt mycket nya produkter. De finns alla på hemsidan och kommer upp som nyheter. Så att jag tycker inte att vi lägger någon fokus på det nu, utan vi låter er titta där själva så ser ni vad som är nytt. Utan jag tänker att vi kommer in direkt i vår konversation här. Och du har inte alltid hållit på med det här. Jag menar, hur kom du in i branschen liksom, och hur såg den resan ut? Ja, det är en lång historia. Jag började med att ta motorsågskörkort ute på ön där jag håller till. Vi var en grupp med 6 kvinnor som fick erbjudande att ta motorsågskörkort med 3 instruktörer, så det var privatundervisning. Okay. Och det var 2017 och jag tyckte det var så jätteroligt. Och sen fortsatte jag såga lite grann på fritiden. Ungefär ett år och fick kontakt med några arborister eller trädfällare då som jag började kontakta. Storholmen träd. Och frågade, kan ni ha plats för en aspirant här som får följa med och såga lite grann? Och det fick jag. Det var jätteroligt. Och sen började jag titta på filmer på YouTube där de klättrade. Och så tänkte jag så här, ja men det här är ju galet, det ser så roligt ut. Men jag är för gammal, det här klarar inte jag. Och så ringde en kompis, Ulrika, och så frågade henne, vad tycker du? Jag är helt galen om jag provar det här. Och då sa hon, nej det är klart du ska klättra. Men jag följer inte med, sa hon. Men det är klart att du ska klättra, go for it. Så att då började jag gick min första klätterkurs ett år senare. Okay. I Skåne. Och jag tyckte det var jätteroligt, läskigt och roligt. Och det här att alla andra var mycket yngre, mycket snabbare, mycket starkare. Det var bara killar. Själv kände man sig som en, man skulle kunna vara mamma till allihopa. Men det var jätteroligt och sen fortsatte jag och tog en kurs till. Och ännu en till. Ja. Så att, då kunde jag faktiskt börja klättra på riktigt. Och sektionsfälla lite sådär. Ja. Kul. Ja, jätteroligt. Ja. Och då behövde jag ju massor med utrustning. Ja, precis. Ringde jag dig. Ja. Ja. Det var jättetrevligt. Jag kom in i gamla butiken. Just det. Men hörru, du har jobbat med någonting väldigt annorlunda tidigare. Du har ju ett bolag fortfarande som heter Sork Accounting. Liksom. Just det. Varför valde du liksom lite grann att byta karriär? Du har ju kvar det bolaget, ja. Men du kör inte så mycket där kanske? Jo, jag har ju kört 100% där. Mm. Och sen har jag kört sågningen vid sidan av. Jag tyckte det var så roligt att komma ut i naturen och vara bland träden, träffa alla sköna människor. Mm. Vara aktiv med kroppen. Och den här hela tiden att det är så spännande med, det är ju lite läskigt också att börja sent i livet och som kvinna sa de. Men jag tänkte att jag provar och ser om jag tycker att det är spännande och om det ger någonting, och då vill jag inte släppa den här mitt andra jobb som då man håller på med bokföring och redovisning, och då sitter man ju still vid datorn. Så att jag vill inte släppa det, jag tänkte jag testar det här lite grann. Okej, okay, kul. Ja. Men är det någonting som du har kunnat ta med dig från det jobbet in i arboristyrket, ja, så att säga? Faktiskt. När det gäller det här att starta firma och starta bifirma gjorde jag. Mm. Då var man tvungen att fylla i massa papper. Mm. Och så fick jag brev från Skatteverket när de bad mig komplettera. För de tyckte att det var lite konstig kombo där med redovisning och trädfällning. Det fattade inte de. Så att då var jag tvungen att inkomma med budget och det var olika försäkringar och kunder och bla bla bla. Och där kände jag väl att jag hade en fördel. Min helikopter som flyger över här just. Den är strax borta. Det är just det här att jag har erfarenhet av administration och fylla i papper. Ja. Då kände jag att jag som ändå van vid papper och byråkrati, jag blev strax främst. Fan, låt mig få leva det här livet. Om jag nu brinner för det här, varför ska ni stoppa det? Och då tänker jag på alla som tycker det är jobbigt med papper.
och fylla i. Man ska fylla i blanketter och SNI-koder och hitta och ditta. Och moms. Att liksom, jag förstår att man ger upp. Ja, det är jobbigt. Men det ska man inte göra. Nej. Men det låter lite som det här med, du sa att det är lite pirrigt och lite sådär, lite adrenalinkick liksom när man klättrar, det kan vara lite läskigt. Du använder ju hashtaggen våga såga och våga klättra. Ja, just det. Vad innebär det? Vad ligger i det? Nej, men jag tänkte väl så här att är jag dum i huvudet som börjar såga när jag är över 50 och börjar klättra när man är över 50? Men så tänkte jag, nej. Även fast man är äldre och inte lika vig så kan man faktiskt prova och att man vågar. För att det är faktiskt flera stycken av mina kurskompisar på de här kurserna genom året som har sagt till mig att du ska inte jämföra dig med någon annan. Nej. Utan jämför dig bara med dig själv. Och om det känns okej för mig, då är det okej. Ja. Och då tänker jag att ja, man måste ju våga. Ja. Och då kan man kanske jag kan inspirera andra och uppmana andra kvinnor och kanske äldre och sådana som är nyfikna att prova på, även fast det är lite läskigt. Ja. Och sen se att det går faktiskt bra. Mm. Och man ska inte jämföra sig med någon annan. Är det någon annan än du som använder de här hashtaggarna nu, eller? Inte vad jag vet, jag har inte kollat. Jag ska få väl kolla. Men alltså, hela den här branschen är ju väldigt mansdominerad. 89% av våra följare är ju män. Och kan du inte berätta lite grann hur det är att komma in i branschen som kvinna liksom, och göra det på ett så bra sätt som du har gjort ändå? Har du några tips till andra kvinnor som är, liksom, kanske funderar på att ta steget in i en annan bransch eller kanske till den här branschen? Ja, alltså tipset är bara att våga. Mm. Våga gör det. Och jag har blivit väldigt välbemött av alla, faktiskt. Jag har inte känt någon konkurrens. Tvärtom, att folk vill hjälpa till och de kommer med tips och jag får goda råd. Och alla jag har träffat har varit supergulliga. Mm. Så att jag har bara positivt att säga. Vad var frågan? Nej, men liksom, hur det var att komma in i branschen som kvinna och sådär. Men jag tycker att du svarade ganska bra för det här. Ja, plus att jag tror också att jag är ganska van vid män, höll jag på att säga. Det lät ju fel. men jag har mycket killkompisar och lätt att umgås med killar och killkompisar. Ja. Så för mig har det inte varit svårt. Jag har inte tyckt att det varit jobbigt alls. Nej. Tvärtom, jag har blivit väldigt positivt överraskad. Och jag tror att det kanske också kan ha att göra med att jag är kvinna. Så att jag inte upplevs som något hot. Nej. För någon superarborist som är 28 år och superstång. Liksom. Ja, ja, men okej. Okay. Mm. Kan vi dricka lite? Ja, vi tar lite alkoholfri Carlsberg här. Det är lite product placement. Jag tänkte vi skulle köra lite så här quick fire questions. Oj. Ja, just det. Vi ska prata lite om det först. Vi hade ju Atle här idag, trädfällare, som var här och köpte ett par nya byxor som verkligen behövdes. Det behövdes. Hur ser det samarbetet ut? Jobbar du mer ihop med Storholmen eller jobbar du mer med Atle nu? Nu jobbar jag mer med Atle. Mm. Så att det var så att vi började jobba ihop efter förra sommaren. Mm. Vi jobbar bra ihop. Vi har liksom lite samma tänk, tror jag. Mm. Han är ju snabb och stark och vi köttar på. Mm. Och sen fikar vi inte så mycket. Yeah. Men vi tar lång lunch och dricker kaffe efter lunchen. Och sen har vi väldigt fina diskussioner. Vi pratar om livet och vi pratar om barnen och vi pratar om allt annat också. Ja, kul. Så att vi har väl jobbat ihop nu kanske en gång i veckan. Mm. Ish. Ja. Och han är också jättestort stöd. Han kan ju mycket, så att jag kan fråga honom, är det här trädet lämpligt att klättra i om jag står ut på ett eget uppdrag? Just det. Så kan jag alltid fråga, och jag upplever inte att han tycker att jag är jobbig, utan han vill hjälpa till. Ja, men han är ju väldigt trevlig också. Ja, och sen har han ju, han jobbar mycket med olika devices på andra sätt än vad jag är van vid. Inte så mycket karbiner då? Nej, inte så mycket karbiner. Nej, precis. Men han gör det väldigt smart, för att han är också van att jobba själv. Mm. Just det. Jag lär mig jättemycket. Man lär sig olika saker när man jobbar med olika personer. Det är det som är så himla häftigt. Det är det som är bra, exakt. Ja. Vi kör några quick fire questions nu. Längsta jobbet som du har haft? Längsta? Mm. Menar du längsta trädet?
Nej, längsta jobbet. Hur länge har du varit på, liksom, vilken anställning har varit längst? Alltså jag har ju varit på inom media tidigare och jobbat som ekonomitant på Mastiff Media som tidigare hette Vigelius TV. Då var jag väl 10 år tror jag. Single rope technology, journey. Ja. Hur stort ska det perfekta teamet vara när du jobbar? Det perfekta teamet, jag är ju oerfaren. Men det borde väl att ha 2 i trädet och en under. Okej. 2 klättrar och en grand i. Dyraste utrustning som du har köpt? Det vet väl du. Ja du, dyraste utrustning. Kan det vara selen kanske? Selen? Ja. Det måste du ha. Ja. Och det var det. Och sen så kommer vi tillbaka till, vad är nu din favoritutrustning eller favoritprodukt och varför? Jag gillar ju min Big Shot. Ja. Ja, som jag köpt på dig. Mm. Och den gillar jag ju eftersom jag är så kass på kasta. Okej. Mm. Den är ju härlig. Har du trigger till den? Nej. Är den godkänd nu? I ja, Sverige? Den är godkänd. Jaha, okej. Nej, förut var den inte. Är det för att det blir ett vapen här? Ja, precis. Man kanske kan skjuta iväg någonting i ögonen på folk. Ja. Ja, som ett vapen. Nej, men sen köpte jag ju en zigzag av dig för inte så länge sedan. Nej. Och jag har ju kikat på den där länge och tyckt att det verkar ju jättecoolt. Men jag älskade ju min rope wrench också. Mm. Så tänkte jag ska prova den här. Men det var ju en helt annan grej. Ja, det så just nu står den som helst. Ja. Så nu ska jag bara träna. Mm. Men när du tränar du då uppe på ditt landställe liksom, eller känner du att du tränar samtidigt som du jobbar? Ja, både och. Ja. Jag tränar samtidigt som jag jobbar hos kunder och det är ju fantastiskt att man får träna och få betalt när man tränar och lära sig massa saker. Men sen också om jag får tid över, om det är någonting som är svårt, då kan jag träna på det ute i skogen alldeles ensam, för då är det ingen som hör och jag brukar svära ganska mycket och prata för mig själv. Okay. Och då kan det vara bra att vara i skogen. Det kan vara bra att vara själv. Ja, och när det händer konstiga saker. Det händer ju alltid konstiga saker. Men det är kul. Alltså vi sitter här vid våra bilar här och konstaterar att Nina här har en väldigt cool logga på sin bil. Ja. Vem är det som har designat den där? Jo, men det är min kompis Anders. Ja, okay. Som, inte du då. Nej, jag är inte så bra. Precis, han har en firma som heter AH Reklamtext och han gjorde den där, han har inte designat den, han har stripat den. Ja, okej. Okay. Men det är min svärson som har designat den, Axel. Axel, efter Guns N' Roses. Efter Axel Rose. Ja. Och när han skulle stripa på den då, den här reklamkillen, då hade hans skärmaskin gått sönder så han var så tung att sitta och blippa ut alla de här grejerna manuellt med en skalpell, så det tog ju flera timmar. Oj. Ja. Men den blev fin tycker jag. Ja. Så han är alltså ett stort Guns N' Roses-fan? Nej, det är Axel. Ja, men Axel. Nej, det är hans mamma såklart. Ja, det är hans mamma som är. Ja, det är han som har döpt sig själv. Ja, jag förstår. Nej, men så Axel är en av mina svärsöner. Jag har ju tre svärsöner och en svärdotter. Oj! Ja. Det är en stor familj. Ja. Jaha, har vi några frågor från publiken? Jag kan ju fråga, hur snabb eller långsam har själva läroprocessen varit som när du har hoppat in i yrket? Liksom, känner du att du lärde dig mycket först och sen har det gått lite långsammare, eller hur har den kurvan sett ut? Kurvan tycker jag har varit brant stigande på något vis. Jag började då 2017 på hösten och då var jag väldigt nybörjare. Men sen tycker jag att man lär sig mer och mer när man vågar såga. Mm. Eller du vågar klättra och du vågar anta utmaningar. Och nu, alltså jag började då i slutet av 2017 och nu sitter jag här 2020. Jag startade bifirman för något halvår sedan och jag kan liksom jobba och livnära mig på det. Det är inte klokt. Alltså jag är så happy så det är inte klokt. Ja, det är underbart. Och då tänker jag också det här att våga leva sitt liv och våga satsa på det man brinner för. Mm. Det här det är ju en hobby, eller det var en hobby,
som är en person och som nu jag kan faktiskt jobba med for living. Ja. Det är ju, jag tycker det är helt fantastiskt. Ja, det är kul. Verkligen. Ja. Så jag kvar den där gamla bokföringen som stöd. Ja, ja precis. Så lite så här vinterhalvåret till det skönt att ha. Ja, eller när man börjar bli liksom lite fattig så här. Ja. Ja. Mm. Så det känns jättehärligt. Okej. Okay. Har vi några andra frågor? Vad är det bästa med att ha börjat med det här eller ha bytt karriär? Vad är det bästa du har fått ut från det? Wow. Ja, det är väl det här att man får känna att man lever. Det är ju jättejobbigt också såklart. Men att dels att man får kötta fysiskt, man blir slut varje gång. Ibland orkar jag inte ens gå hem för att jag bara ramlar ihop på marken och så får någon bära mig hem. Det är ju härligt, men man är ju ute hela tiden. Man får kännedom och kärlek till träd och natur. Man får respekt för träd, att man inte vill hugga ner alla träd, utan att man vårdar träden kanske och ser vad som är bäst för träden. Och sen att man träffar jättemycket sköna människor. Och hela den här communityn är ju härlig. Jag åkte ju till SM. Ja. Och då träffade jag ju dig. Ja, precis. Ja. Just det. Och det var ju kul. Och det, bara var, hänga. Det tänkte jag faktiskt spinna lite vidare på. För att jag menar, vi träffades ju på SM i Halmstad där. Och du var lite volontär och hjälpte till ja. Också. Ja. Nu blev det ju det tyvärr inställt i år. Ja. Men förhoppningsvis så blir det i alla fall nästa år. Är det någonting som du tänker att du skulle kunna vara med och tävla framöver? Nej, nej, nej. Det får, alltså, det får ungdomarna göra. Okej. Okay. Nej, men jag kan jättegärna vara med som volontär. Ja. För att det var ganska roligt, eller det var jätteroligt. Men man fick ju sån respekt för de här de medverkande. De var ju fantastiska och så duktiga. Mm. Så det var ju, man lärde sig mycket bara att titta på dem. Mm. Det var jättehärligt. Kul. Men då var det också, tycker jag, lite modigt av mig att våga åka dit själv utan att känna en jävla kotte eller känna någon och hänga där. Ja. Och ja, men då lärde man känna några stycken där. Så träffade jag dig. Ja. Så det var ju trevligt. Men det var ganska... Att, återigen, att våga. Ja. Våga göra precis. Saker. Ta sig ut sin comfort zone. Ja, precis. Och jag hade en bild som jag tänkte visa. Mm. Nu ligger den i bilen här inne. Okej. Okay. Ja. Men det var precis den här med comfort zone. Mm. Det är då det händer saker. Ja, när man vågar ta sig ur det där. Precis. Exakt. Det är väl det som händer hela tiden med det här jobbet. Mm. Det är väl det. Ja, men det går att utvecklas hela tiden tror jag i här yrket. Ja, och sen vet du vad? Så tänker jag så här att nu ska jag gå och ta grönt kort i beskärning. Alltså fruktträdsbeskärning. Just det. Ja, Svensk trädgård har ju det. Mm. Och då är det en vecka på hösten och sen är det en vecka på våren. Och då tänker jag att ja, men när jag inte kan klättra längre, då kan man ju kolla på med fruktträdsbeskärning. För det kan man ju faktiskt göra när man är äldre och när man inte orkar längre. Jag ska spara en stångsåg till dig. Ja, men gör det. Ja. Gör det. Jag har annars lånat Atlas och körde den i vattnet. Det var inte så bra. Okej. Okay. Ja. Har vi några fler frågor? Vi har faktiskt tre frågor till. Oj, så vi börjar med en för båda två som ni båda kan svara på. Kommer från Mattias Hultman, Jussi Del och Skog. Undrar, vad är den bästa säsongen att jobba på? Sommaren eller vintern? Vad föredrar ni båda två? Du får börja. Oh. Alltså det beror på. Om sommaren är så här varm som idag, då är det ju inte skönt. Och om vintern är... Alltså vintern är ju bra när det är kärle såklart. Men nej, men jag skulle ändå säga sommaren. Mm. Det är härligt. Mm. Personligen säger jag nog våren faktiskt. För att jag det gillar var inte ett option, det var ju sommar eller vinter. Jag har ju sommar eller vinter. Okej. För sommaren. Säger, jag säger också det. Ja, men jag gillar när det händer mycket och det händer väldigt mycket på sommaren. Ja. Så att det tycker jag absolut. Vintern är... Är det dött då? Är det många som... Nej, det kan jag inte säga att det är, men det är som du vet ju själv det. Solen går in klockan två liksom. Ja, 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 ja. Det är inget skönt. Det är tråkigt. Vad hade vi mer då? Hur mycket kommer du såga och hur mycket kommer du göra bokföring framöver? Kommer från Knyttet. Jag antar att det är någon du känner. Ja, hej Knyttet. Ja, tanken är väl att jag ska försöka trappa ner bokföringen. Kanske köra 50-50. Men sen vill jag ju också kanske inte jobba 100% utan vara ledig någon dag i veckan. Mm. Då och då. Och göra andra saker. Resa får man ju inte göra nu. Men sen kanske. Ja. Till fråga, kan man lära sig att bli av med höjdskräck? Kommer från Emma von Seipel. Jag antar att det också är någon du känner. Ja. Det vet inte jag om man kan lära sig. Jag tror man kan öva.
För om man går in på klätterverket till exempel, har du varit där? Ja. Om man klättrar i början så känns det ju jättehögt. Mm. Och sen när man klättrar upp och några gånger så känns det ju, då känner man sig mer bekväm när man har gjort det några gånger. Så jag tror det. Jag tror att man kan lära sig, absolut. Mm. Men sen tror jag att många kanske säger att de är höjdrädda för att de har upplevt någonting läskigt och tror att de är höjdrädda. Mm. Men att de kanske egentligen behöver utmana sig. De kanske behöver våga klättra lite grann. Mm. Klättrar du? Ja, fast jag har klättrat, men jag har en artros i höften som jag är inte supervid. Nej. Utan jag hasar mest omkring. Hasar? Ja. Okej. Okay. Mm. Men den ska väl bytas så småningom när Corona är över. Okay. Ja, då blir det kanske bättre. Kommer du klättra som en liten ekorre? Förmodligen. Jaha, vi har en till. Ja, från Mattias Huntman igen, just i Del och Skog. Hur glad blev du när du upptäckte Big Shoten? Ja, jag blev jätteglad. Eftersom när jag kastar så kastar jag baklänges ofta. Den kommer ju så här lite hur som helst. Jaha. Kastpåsen. Har du provat att kasta den? Ja, absolut. Ja. Jag tycker det är jättesvårt. Och även fast jag har övat ganska länge så det är svårt. Så att, nej, men jag älskar min Big Shot. Verkligen. I love it. Jag såg någon som funderade på att utveckla en variant av den här. Det var mer som en harpun eller som en armborst. Ja. Jag vet inte hur det gick med det, men förmodligen måste man väl ha ännu mer tillstånd då, för det blir verkligen vapen. Ja, för jag såg något sånt faktiskt idag på Instagram, någon som hade någon grej på axeln, lite grej. Ja, okay. Som en vapen. Ja, okej. Okay. Ja. Spännande. Jaha, jag tror vi, om vi tar några fler frågor så tror jag vi avslutar där. Tack alla ni som kollade och tack till Nina som tack kom själv. Hit och hade med sig öl och trevligt här på parkeringen. Nästa vecka så kommer vi då att prata med Bear Valley som har blivit ett väldigt känt klädmärke i branschen. Lite nischat men gör väldigt bra kläder. Om ni missade det här avsnittet eller dotar om tidigare så går det bra att kolla på vår YouTube-kanal. Då säger vi hej från oss. Ja, hej då. Och önskar alla en trevlig helg. Trevlig ha det bra, sommar. Vi ses. Hej då. Hej.